Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med nyheter upplästa med långsam och tydlig skånsk röst. Och till varje nyhet har ni en film eller en bild som ökar er förståelse. Ni får en ordlista med de svåraste orden förklarade på lätt svenska. Till varje nyhet finns en eller två frågor och en diskussionsfråga där ni kan skriva om era åsikter eller erfarenheter i filmens kommentarsfält. Och ni hittar svaren till frågorna under filmen. Då har vi kommit till vår första nyhet som har rubriken "Polisen lyssnade inte på pojkens mamma". Vi har ordlistan och vårt första ord är en tolk. Det är en person som översätter mellan olika språk så att människor kan förstå varandra. Försvunnen, det är när någon inte går att hitta. Här i nyheten är det en person som är försvunnen. Erkänna är ett verb. Det betyder att man säger att man har gjort något fel. En rättegång när en domstol undersöker om någon är skyldig eller oskyldig till ett brott. Behandla, det är hur man är mot andra eller hur man agerar mot en annan person. Man brukar säga behandla andra på samma sätt som du själv vill bli behandlad. Alltså med respekt och vänlighet. Här kommer första nyheten. 2 14-åriga pojkar blev mördade under sommaren 2023. Innan morden försökte mamman till en av pojkarna få hjälp från polisen. Men de tog inte henne på allvar. Och det betyder att de trodde inte på henne, de var inte seriösa mot henne. Det har P4 Jönköping tidigare berättat. Mamman ringde polisen och berättade att hennes son var borta. Alltså att han var försvunnen. Hon ville använda tolk eftersom hon pratar somaliska, så hon kunde inte förklara så bra. Polisen lovade att ringa tillbaka med tolk, men det gjorde de aldrig. Nu har det kommit fram att polisen inte bara struntade i att ringa, struntade i det när man inte gör detta, man ringer inte tillbaka. Man struntar i att ringa, struntar i att göra sina läxor till exempel. Utan de skämtade också om mamman och om hennes språk. De skojade inte med utan om henne och om hennes språk. De tyckte det var onödigt att prata med henne igen. De kände att de inte behöver prata med henne igen. Om de hade lyssnat på mamman kanske de hade börjat leta efter pojken i tid, säger familjens advokat Anwar Osman. Han är också arg för att polisen pratade dåligt om mamman. Håkan Boberg, som är chef för polisen, säger att alla ska behandlas lika. Han håller med om att polisen gjorde fel och poliser ska alltid använda tolk när det behövs, säger han. Polisen har erkänt att de sa dåliga saker om mamman.
Nu är det rättegång om de här morden i Stockholms tingsrätt. Det verkar som att pojkarna blev mördade av ett kriminellt gäng, men det är ännu inte klart vilka straff de misstänkta ska få. Och här kommer frågorna till nyheten. Fråga 1. Vad ville mamman få hjälp med av polisen? Och nummer 2. Vad erkänner poliserna att de gjorde fel? Diskussionsfråga till er. Känner du någon eller har du själv blivit orättvist behandlad av polisen? Skriv gärna och kommentera era erfarenheter i kommentatorsfältet. Innan vi går vidare till sista nyheten så vill jag bara passa på att säga att ni nu kan köpa mitt paket där ni får min studieplanerare, ni får träna läsförståelse med 28 texter och ett häfte med 21 skrivövningar. Alla dessa 3 bara för 149 kronor nu. Det är nedsatt 25% nu på våren. Så klicka på länken och ladda ner. Köp paketet, ni laddar ner det. Ni får det som 3 pdf-filer. Då kan ni läsa och studera i datorn eller mobilen. Eller kan ni skriva ut det så att ni får samma pappersform som här och skriva direkt i här. Då går vi vidare till vår sista nyhet som har rubriken Mindre choklad för samma pris. Aj. Ordlistan. Kakao. Det är ett brunt pulver från kakaobönor och det används för att göra choklad. Ett meddelande, det är något man skriver eller säger för att informera andra. Minska, det är att göra något mindre. Höja, det är att göra något dyrare eller större. En produkt, här i nyheten, det är något som tillverkas och säljs. Till exempel är choklad en produkt. Här kommer nyheten. Företaget Marabou har bestämt att deras chokladkakor, en chokladkaka på bilden, de ska bli mindre. Men priset på chokladen kommer att vara samma som tidigare. Det betyder att du betalar lika mycket, men du får mindre choklad. Anledningen är att kakao som används för att göra choklad har blivit mycket dyrare. Det skriver Marabou i ett meddelande. Marabou säger att det är bättre att minska storleken på chokladkakorna än att höja priset mycket. Om chokladen skulle bli mycket dyrare tror företaget Marabou att färre personer skulle vilja köpa den. De stora chokladkakorna som idag väger 200 gram ska minskas till 160 gram. Och de mindre som väger 100 gram ska bli 90 gram. Även chokladaskarna, ni vet Aladdin och Paradis, ska bli mindre. Från 500 gram ner till 400 gram. De nya mindre chokladprodukterna börjar säljas i mitten av maj. Så dåliga nyheter för alla chokladälskare. Frågorna till nyheten är: nummer 1. Varför gör Marabou sina chokladkakor mindre? Och när börjar de nya mindre chokladkakorna säljas? Diskussionsfråga till er. Brukar du köpa choklad? Tycker du om choklad? Har du någon favoritchoklad? Brukar du köpa Marabou eller kanske något annat chokladmärke? Skriv gärna och kommentera.
Tack för att ni lyssnar på nyheter på lätt svenska.